Hej igen, Econiton. Nu är det uppgift 9 som gäller. Ja, här ser vi alltså ett koordinatsystem med en graf inritad i sig. Vi börjar med A-uppgiften. Kan ta vad ska blå, tycker jag. Vi tar ringa in blå där. Bestäm f av 6. Okej, det är ju den parentesen här. Det gäller x-värdet. Så nu ska vi se, vad har y? Här är y för värde när x är 6. F är ju funktion, det står för funktion. F av x och y är samma sak. Bara kallar det samma sak för olika saker. Så var på funktionen, eller grafen, är x lika med 6? Vi går ut här till 6. Ursäkta, kollar vi på grafen. Upp här, bam, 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 där. Gör en avläsning på y-axeln. Dum, ser att det är 5. Så f av 6 är alltså lika med 5. Rätt svar är en e-poäng. Yes, då går vi vidare till B. I vanlig ordning tar vi och suddar ut. Vi skrev vår föregående uppgift. Hej då. Okej, byter till penna. B-uppgiften. För vilka x är f av x lika med minus 1? Och ni ser här att för vilka x, det är alltså ett visst x-värde vi söker. Eller flera x-värden, får vi se. Okej, f av x var ju lika med y. Okej, jag kan skriva det uppe. Y lika med f av x. Och f av x ska vara lika med minus 1 som det står där. Då går man på y-axeln till minus 1 och ser där. Okej. Var är då x-värdena lika med minus 1 på funktionen? Jo, det är den punkten där x är 0 och den punkten där x är 4. Rätt svar är alltså x1 lika med 0. Eftersom när x är 0 är y minus 1 i den punkten. Och x2 lika med 4 eftersom x är 4 där. Så är y på funktionen minus 1. Okej. Båda de här punkterna är y eller f av x minus 1. Så båda de funktionerna på de punkterna på grafen är rätt svar. x1 lika med 0, x2 lika med 4 ska det stå där. Okej, coolen suddar ut. Okej, C-uppgiften. Just det, kan man säga det att B-uppgiften ger ett E-poäng och ett C-poäng. Om man har ett x-värde rätt så ger det ett E-poäng. Om man hade båda rätt så ger det också ett C-poäng. Så man kan alltså få max ett E, ett C på B. Nu går vi på C-uppgiften. Där man kan få ett C-poäng. Okej. Då står det så här. Bestäm f av 4. Okej. Så man ska stoppa in värdet för f av 4 i f av x. Jag ska visa vad jag menar. Vi börjar med att ta reda på vad f av 4 är. Okej. F av 4, alltså vad är y lika med när x är 4? X är 4 här, går ner till grafen, boom, det är lika med minus 1. Okej. 2. Sätt in det i f av minus 1, där det skulle vara f av 4. Kolla där. F av 4. Och f av 4 var minus 1, alltså f av 4 lika med f av minus 1. Så nu ska vi kolla vad f av minus 1 är. När x är minus 1 här borta, då är, går vi upp till grafen, y ungefär 1,5. Så f av minus 1 är lika med 1,5, som också är svaret. Alltså f av 4 är lika med 1,5. Och rätt svar där ger en C-poäng. Underbart, tack ska ni ha.